Egendomlig fisk. Jag fattar inte, det var kroken. Det var för fan ända inne vid bär, så jag såg nästan tafsen. Mycket egendomlig. Är du med nu så kör vi... Det är bra, det kan vi göra. Efter denna här så tar vi den. Ja. Det är nu det. Är du med? Ja. Vi ska se upp tarn här nu. Ja. Ja. Ska jag hjälpa till oss? Nej, jag ska göra själv. Ja. Det är inte för brant på den. Nej. Det är Yeah.
drar lite runt så bara det. Och den jävla linen bara gör sig ut. Han hade gått iväg så... Vi får göra någon annan tag. Jag styr linan. Du kan ta upp de gaffeln och det. Jag ska ta upp seglarna här. Kan du gå in och hålla den här för att... Jävlar! Det är nog bra.
too bad. Vad menar du? Jag vill ta över honom. Ja. Är det med? Ja. Det var många mer på kassa idag. Bra super. Kvick, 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 kvick! Ja, den har den satt i vägen på gången på den är nära botten. Ja, okej. Okay. Då tar du, ja vi står ju på våra positioner. Ja. Du ska ta den bogen. Den ligger på sidan, ja. Kvar, det är lugnt. Det är... Har den i varvet, då kommer den lugnt. Du tar bogen, Tor. Jag är inte så bra för det. Jag tar stort varv här. Ja, var lugnt, grabbar. Vi tar det lugnt. Håll på lugnet. Lugnet. Små lugnet, det ligger på varvet. Ja. Små lugnet. Jag kan inte hålla den. Ska du väckna svarta där? Kör fram! Slå styrbord! Inte under båten. Slå styrbord, då får jag inte under den. Ta det lugnt, det är lugnt, där kan du hålla. Styrbord, hade jag haft den rätt i hjärtom. Ja, sorry, fel av mig. Det kommer rätt hållet, det kommer bakom. Jag har inte sett vilken sida, alltså var kroken. Vi går den bak där. Nej, han har gått in i något. Det är bra att han ligger och vajtar där, för då fängsar hon rätt under stunden. Så tar han lite mer också. Sätt bogen! Nu är det samma igen. Ska vi ta ett varv till? Nej, det är möjligt att jag tar. Jag går på andra sidan sen så jag kan väl... Han kommer inte där. Jag vet. Han är med på bogen här då. Han ser många gå till det, så han har lågat, det vet man inte. Han är lugnt, Ja, men den på rätt sida va? Ja, på rätt sida. Nej, inte nu längre. Det är ett helvete att mena den alltså. Ja, men vi får ta den som den kommer lite. Ja. I bästa fall så får vi upp den på... med huvudet före så den... Ja. Det är fint!
Jäkla vad du levererar. Bara håll hela tiden. Hur kändes fisketen att han fick? Ja, för helvete. Ja, den är pigg. Den är pigg. Den är stor så in i helvete! Åh, grabbar! Woho! Här faller inte. Åh, vi kör ju den. Nej, nu kommer den. Oj. Härligt. 264. Ja, omkretsen. Vad var omkretsen? Vad är det efter kåtorna? Det faller inte. Ja, det är kaptenen, det är jävligt på att köra, förstår du. Han är jävulsk. Åh, fy fan. Ah, det är helt sjukt detta alltså. Åh, vad jävla. Ah, du får jävla kapten. Ah, du kan det jävla i det. Du har inte ett fel alltså. Titta hit nu. För det gör du inte. Det är så jävla gott är det. Och då har vi musklerna. Ja, va, va. Och här har vi musklernas pappa. Det är alltså orsak tacken för att vi har han här ju. Och då har vi Tobbe. Världens bästa kock och drillare. Och den bästa. Han är så jävla rolig och trevlig med allting. Och så har vi... Hälsa! Ah, det blir inte bättre än så här. Vilken fight! Det gick alltså 40 meter sidan av båten och så 30 meter in. Och den rusade en 100 meter rusade framför båten så fick vänna den. Linan pekade rätt fram och gick i ytan på 3 sekunder. Sjukaste jag någonsin varit med om. Var det större än Marlin än denna? Ja, det var det. Det är helt sjukt detta. Nu har vi inte ha mer denna vickan kan jag säga. Men vi jävlar mer än i ham kan jag säga. Ta väg till pälsan. Ja, det är tok det. Fan, vilken fisk då, det är helt skönt. Fattar du? Fattar du? Han gjorde bara så ju. Han gjorde bara kicka det där. Det är kicken.